Hallå! Här står jag på en jävla toalett och jag tänkte jag ska ta och göra en utmaning för att det är kul. Jag dricker cola varenda dag. Jag är beroende av cola, men inte av Pepsi. Jag ogillar Pepsi. Pepsi, det är fake. Jag tänkte att det här är en utmaning, för det här är fake. Så vet ni vad? Jag tänkte att jag skulle dricka upp den här jäveln på tid. Ska vi säga en minut? Jag börjar med att öppna Pepsi. Och jag luktar på Pepsi. Det luktar Pepsi. Vet ni vad? Vi kör. Fy fan. Det här var svårare än jag trodde. Jag bara känner hur det rinner ner från munnen. Det tar emot. I can do it. Fy fan. Fan vad jag hatar Pepsi. Sådär. Jag klarar av det. Ja. 53 sekunder. Fan. Jag klarar av det på under en minut. Det trodde jag inte. Herregud. Jag klarar av att dricka fake. Jag klarar av fake cola. Fuck me. In the ass.